Barnen bestämmer 24 timmar. Oh my gosh. Hoppa fallskärm. Bella vill alltså hoppa fallskärm, så då ska vi göra det. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Som vet att Bella snabbt så är den... Jag vill ta en fika. Hallå ja, vi har precis varit iväg med Bella. För Bella fyller faktiskt år idag, det vill säga igår då fyller hon år. Och vi har ju överraskat henne med en massa grejer. Och mer om detta kommer ni se på nästa avsnitt, det vill säga nästa lördag. Så glöm inte att prenumerera på kanalen så att ni missar det. Och kan vi inte få bara massor med grattis i kommentarsfältet till Bella. Och när ni har på, släng tummen upp för den videon, det har betytt skitmycket. Den här videon vet jag att ni allihopa har väntat på. Det är när barnen bestämmer i 24 timmar. Okej, vi kör igång. Tjena, tjena! Välkommen igen till familjen Arabombe! Ja, eller familjen Arkombe. Ja. Kärt barn har många namn. Ja. Ja. Okej, okay. Alltså det var ju länge sedan vi gjorde en video där barnen bestämmer i 24 timmar. Vi står här med jackorna på, jag vet inte varför vi tog på oss jackorna. Men för vi ska åka iväg. Ja. Vi ska inte vara hemma i alla fall. Det är tråkigt. Och jag behöver köpa nya glasögon. Bara från ingenstans, bara Elis bara går loss och gör en kullerbytta. Så här är det, barnen bestämmer 24 timmar. Jag får inte säga nej till någonting alls, utan vi ska bara fixa det som ni säger att vi ska göra. Vi hinner se med del 2 på denna, ta släng tumme upp på denna videon. Jag säger... Del 3 menar du, för vi har redan gjort det. Ja, det är del 3 är det. Mm. Men den där gjorde vi del 1 egentligen. Den gjorde vi för jättemånga år sedan. Var det så? Ja. Okej. Okay. Vill ni se en version till? Sist åkte vi till Leks Lekland. Gjorde vi? Ja, det gjorde vi. Mm. Det gjorde vi. Det gjorde vi. Det gjorde vi. Det gjorde vi. Så vi ska göra som så här, att jag låter er ta över helt enkelt. Och jag låter ni bestämma. Så varsågod. Ja, vi ska så här hoppa fallskärm tänkte jag. Okej, det här är... this is the outfit for the evening. Like this. And like, no, you i vägen. So like this, and like this. Alltså jag vill se en video där vi snackar engelska i 24 timmar. No, bara. No, I show my outfit for the day. Like this, and like this. So, and this my sister. Bort i kameran, du i vägen. No, okay, yes, in there, yeah there. So this is my pretty sister. We are so pretty girls. Come, Kale, I know. I mean, this is we are so Kim Kardashians and we are so pretty. And this is my papa, is from Borås. Ja, oj, ja du ser, han är från Borås. Ja men sluta, vi älskar folk i Borås. Okej, vad ska vi göra då tjejer? Vem ska börja? Vi ska till Ikea! Vi ska till Ikea. Ikea? Ja. Och alla ställena? Okej, jag hänger bara med, okej? Okay. Ja, men vi ska hamna gardiner till mig. Så, ni får men göra... Men vill ni se mitt barnrum eller? Barnen bestämmer i 24 timmar. Kom, vad vill Bella göra? Hon vill åka till Kej och hamna nya gardiner. Ja, men okej, farmor, vi sticker. Kom, kolla då. Kolla, det här är mitt barnrum. Liksom, kolla, jag har haft den här som jag typ var jättebebis. Och jag vill inte ha rosa. Okej, jag vill ha svart som din själ eller? Black as your soul. Okej, men jag vill ha ljusgrå. Okay. Jag vill ha liksom... Jag för mig Borås flagga är ljusgrå, men ja. Nej, men... Familjen Marabombe. Familjen Marabombe, okej. Så vi ska börja med Ikea. Ta det därifrån. Vi börjar till Ikea och så ser vi var det hamnar någonstans. Men är det någon speciell aktivitet vi behöver tänka på? Jag är hos Lekland. Vad sa du? Vill du åka till Leos Lekland igen? Vi måste äta. Ja, det får jag bara göra det då. Okej, jag måste boka biljett till Leos Lekland, okej? Okay? I så fall. Nu har jag bokat på Leos Lekland. Det fanns ingen tid idag. Eller rätt sagt, så vi kommer göra det imorgon bitti. Men... Hej, plötsligt bara spelar vi in en TikTok på någonstans. Alltså, ni ser hur mitt liv är. Jag får vara inte med, jag lekte Bugatti med mig. Bugatti, men jag håller på att spela in här, jag vet inte vad du gör. Elis, kolla, kom, pappa vill inte ta mig. Okej, vi sätter Ikea i alla fall. Och som sagt, jag har bokat biljett till Leos Lekland, men vi kommer göra det imorgon. Det passar bättre i schemat idag, helt enkelt. För ikväll är det också Mello-finalen och den måste vi också förbereda för. Jag gissar på att vi ska se Mello. Ja.
Och men så att ni vill vara iväg ikväll liksom? Va? Så att ni vill vara iväg ikväll? Nej, vi ska kolla på Mello idag. Okej, okay, ja, men vad bra. Så att, ja okej, okay. Vi ser till Ikea, yeah. Så börjar vi där. Och sen Leos Lekland kommer vi hoppa till scen i någonstans i mitten någonstans. Ja, vi kör på det. Zelda, du får stanna hemma. Pappa! Jag vet det. Jag har snart 500 000 snappoäng. Har du fått 500 000 snappoäng? Snart, och det är typ en halv miljon. Men vad duktig du är, Bella, också kunde att visste att det var en halv miljon. Ja, det är bra ju, en halv miljon snappoäng. Det är bättre än vi, du har typ 16 000. Men som vi vet att Bella snabbt så är den, den är Bella understryk. Nej, ska jag vara. Det är inte det. Och det kan sluta om Bella frågar om Bella snabbt och Bella vill faktiskt inte ge iväg den. Okej, okay, jag har en video där jag råkar läcka den. Ja. Jag har det typ det där. Mina uggis eller ska jag ha mina coola skor? Vad är det för coola skor? Mina andra. Det är du som stämmer, inte jag. Jag frågade dig. Varför håller du dig? Guxen är väl snyggast, eller? Nej, okej, du vill ha din. Ta på dig en coola skor, för jag vill se dina coola skor. Exakt. Vad fan? Jag kan inte filma när jag säger detta. Kan jag inte det? Nej. Här är mina coola skor. Jag kan klippa bort det. Det här är mina coola skor. Är det där dina coola skor? Ja. Okej, okay. Nu ska jag lyssna på Lisa här. Någon i min klass. Okej, okay, det här tar vi bort. Vad är vår riktiga bil? Den är på service. Så länge? Ja, faktiskt. Känns ibland som den här bilen varit mer inne. Servicen har jag haft den faktiskt. Det bytte en sak på bilen som gick under garantin. Och sen när jag fick tillbaka den så var den inte sig själv igen. Så de har tagit in den för att försöka fixa. Det är den minsta bilen jag har sett på länge. Alltså. Det är som typ en Golf eller någonting. Det är samma. Men det är en liten go-kart för den går faktiskt rätt snabbt. Eller snabbt går den. Vår andra bil går snabbare ju, men det är som den här är för lite. Så det känns som man kör en go-kart. På skolan har vi våra iPader. Okej, okay. Okay. Ska vi filma detta eller? Ja, det går att filma. Men, tycker jag att filma, okej. Okay. Och då så hade jag kod på iPaden. Ja. Och det var bara 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, men då vet du alla det ändå. Ja. Så alla som tittar på den videon. Vad menar hon? Let's go, Ikea. Så vi. Ja. Let's go till Ikea. Alltså, helt ärligt. Tänk vilken skräll om Kiana skulle vinna. Alltså den här låten alltså, är så jävla bra alltså. Stant. Om inte det är Lorraine så ska jag fan den här komma. Hör han det här. Under the sky. Stars. Under stars. Men Bella, kan du berätta vad du ville göra från början? Vad du sa till mig innan. Hoppa fallfram. Bella vill alltså hoppa fallfram, så då ska vi göra det. Nej. Tänk om jag nu hade stört upp detta egentligen. Vi ska hoppa fallfram. Eller jag tänkte att Bella ska hoppa fallfram. Fast det var jag. Fast det är, säsongen är inte igång. Säsongen öppnar först. Jag har faktiskt haft kontakt med en firma som håller på med. Så att det ska vi boka in i kanske april månad kanske. Mm. Jävla gött. 200 km timmen. Boom! 3000 meters höjd. Bam! Ja. Nu ska vi åka go-kart-bilen här. Jävlar! Okay. Jag glädd. Ja, nu kör vi. Nu ska vi lyssna musik. Så börjar vi med Ikea. Ja. Men ska vi äta någonting här? Ja, det vill jag. Vill ni äta va? Mm. Vad ska vi äta då? Mat. Jaha, okej. Okay, ja, okej. Okay. Okay, ja, men då gör vi det. Äter mat. Lilla bebisen. Så slänger jag den i soporna här. Jag kunde inte du är lätt som ett fjärd då, Alice. Ett fjärd då? Ja. Du är lätt som ett fjärd då? Ja. Ja, vad händer då? Alltså, nej tack. Vi ställer oss inte i den kön. Skitmycket folk. Skitlång kö. Kör vi då? Ja. Yeah. Kom, personalen sa till och slänger ut oss. De typ flyger till typ Asien. Till Asien.
Okej, nu är vi på Bellas avdelning här. Kör. Du ska ha mörkare gardiner. Eller ska jag ha de här? Vill du ha den färgen? Nej. Aha, okay. Här är ju sån här. Är det den här, gumman? Eller? Är det de här du vill ha? Ja. Jag tror det. Men är de inte lila då? Och annars de här, va? Och snygga. De var snygga. Ja, den var faktiskt jättefin. Fast, nej. Nej, okej. Okay. Ja. Den där, det är mörkliga gardiner. Cool. Har eller är de snygga eller är de typ så här? Ja, men de här är ju snygga. De är ljusa och fina ju. Ja, men ja, okej, ja, vi kör dem. Vi kör dem. Ja, nu måste vi sticka iväg. Vi betalar detta och sen sticker vi iväg att försöka. Jag litar på henne. Jag litar på att vi ska köra in någon. Jag säger pip när du ska bromsa. Pip! Pip! Jag är här. Okej, nej, men pappa räknas inte. Vi blir snart utslängda här. Och ställa upp då. Oprynat! Vi hittade en korg också, den var ju fint. Den var skitfull. Ja, men tyckte du det? Tyckte du den var ful? Nej, jag skojar. Det är nog ni som bestämmer, ska jag köpa den eller inte? Jag köper den. Okej, okay, okay. Okay, nu blev vi utslängda från Ikea. Okej. Okay. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi käka Max. Nu ska jag, men vad säger man? Baxa. Nej, vad säger man? Nu ska vi baxa. Nej, men vad är det när du brukar säga... Nu ska vi damma Max. Ja, nu ska vi damma Max. Ska vi damma Max, Elise? Då var det mat. Ja, ätit. Det var typ kaos. Mm. Fast det hade varit ännu mer kaos på Ikea. Ja. Okej, vad ska vi nu köra då? Empan. Empan. Är det något speciellt ni ska göra där, eller det får vi se helt enkelt? Det får vi se. Det får vi se. Eller vad säger du, Elise? Får vi säga det eller? Mm. Ja, vi får säga det. Vi parkerade faktiskt, det är första gången vi parkerade utomhus, är det inte det? Ja, där inne var vi tittade på Melo, ja, det stämmer. Men nu ska vi in här inne och, ja, jag vet inte vad, vi får se vad ni vill. När vi skulle hit till Melo, då var det jättebra, så nu är det inte lika blåsigt. Ja, nu blåser det inte alls. Mm. Nej, nu bara stannar lite allt. Mm. Skulle jag kunna få titta på en butik? Vilken då? Jag vill kolla på den butiken med solglasögon. Ja. Får jag det? Det är nog ni som bestämmer. Liksom. Ja. Tänkte när vi ändå här. Vad sa du nu, Elis? En fin leke här. Yes, det finns det. Vad skulle vi göra med leke? Vill du gå dit, eller? Mm. Ja, okay. Vill du göra det, ja? Vad vill leka? Har du någon plan på vad du vill ha för någonting? Eller vill du bara kolla läget? Jag vill kolla vad det finns. Ja, ja. Hur många sådana har du hemma? Ja, jag vet inte. Vill du ha en till sån här, eller? Titta. En stor och en mittemellan och två en små. Nej, en liten och en mittemellan till. Och det du säger, det är att du behöver fler eller? Väska. Ja. Hur många grejer får jag välja? Elis vill ha den där också tydligen. Bella, vill du köpa lite Barbie kanske? Ja. Och de får använda igen. Vi köper en sån också. Mm. Ja. Ska vi ha detta då? Du köper det? Mm. Ja. Då betalar vi. En sista. Okej. Och det är en ska loll. Okej, vad vill du, Bella? Sara. Till Sara? Jag har köpt en brain liquor. Den heter brain liquor. Mm. Du får tippa din tunga. Ja, men. Så är det nu som inne i bomben och träningsverk i armarna. Ja, jag vill inte ta så här. Har du byxor? Ja. Contour jeans. Slim, fit, bootcut, skinny, legs, height, mid race. Det är contour. Contour. Jag vill ha testat den här. Okej. Okay. Men 38, nej. 38 är lite stort. Voilà. Cool. Jag vet vad, vi ska faktiskt göra en video sen, båtplocking. Mm. Så jag sen. Jag tänkte om du hittar något fint så kan du köpa det ju. Men sen ska vi göra en separat video bara när vi hoppar till våren. Mm. Det är tröjan i min storlek. Den där tröjan? Ja. Mm, precis. Den där är din storlek. Mm. Vill du ha den? Mm. Mm. Det är så oversized ju. Ja. Så den är meningen att den ska vara väldigt stor. Vi måste se vad vi hittar. Kolla, en rosa tröja. En hjärta i mitten. Jag tycker att det är lite för mycket för barn. Att ha sådana här hål liksom i kläder. Jag tycker det är lite för mycket. De är nog lite långa.
Ja, men det är okej, men då finns inte det storlek. Va? Den där denna, var kjolen. Med tillsammans med den här röda tröjan. Mm. Det här var skitsnyggt. Mm. Okej, vi köper detta, sen hittar du en t-shirt till där. Ja. Den där t-shirten också. Mm. Nu köper vi detta. Så någon kanske jag kan ha under. Ja, ja, precis. Oj. Ja, okej, jag tror det hade gått den. Mm. Och Bella vill till normal. Alltså jag vill in på Sara, men ändå är det Elise som kommer ut med saker. Jag vet. Har du en ny concealer? Ja, den är slut. Ah, nice. Är det 1-4? Jag får se vad det är för storlek. Jag tittar. Det är en storlek, är det? Hej. Så det passar alla, så ska du ha den då? Tugg mig istället, krama mig. Elise vill ha en... ansiktsmask här någonstans. Ja. Kolla, det är sådana ansiktsmasker man har här under. Ja, ja, precis med ögonen. Sen finns det på läpparna. Kolla. Ja, det är på ögonen också. Ja. Det blir ganska mycket ändå. Oh my god. Visst är det en som bär, va? Pappa. Vad vill du nu, Bella? Jag vill ta en fika. Just en fika? Ja. Såklart. Visst att karamell. Croissant. Och en kladdkaka och jag tror en smör. Eller kladdchokladkaka. Nu kom vi precis hem och vi skulle ta det lugnt en liten stund faktiskt. Jag höll på halva dagen idag. Bara hem, ta det lite chill. Men jag tänkte under tiden vi gör det så kommer vi hoppa till Leos Lekland. Kom här. Ja, här var vi på vägen. Leos Lekland. Vi fortsätter härifrån istället. Vad hände igår? Vi var på en poja igår. Ja, precis. Men det har du redan sett. Men hur gick det liksom igår kväll? Vad hände igår kväll liksom? Loreen vann. Laura vann. Vann rätt. Men det var ju ganska garanterat. Alltså man blev ju inte chockad att hon vann liksom. För man visste ju redan annat. Det blev man inte. Eller tyckte du rätt låt vann, Elis? Ja. Tyckte du? Fast när hon skulle sjunga den igen vid slutet. Ja. Då så sjungde hon inte samma. Hennes röst var ju inte samma. Hon... Nej, men det var för hon var ledsen ju. Ja. Hon var ju så liksom... Hon var så glad. Ja. Så att det var därför. Men ja, nu ska vi till Leos Lekland. Och vem är på Leos Lekland nu? Lucy. Är redan där. Är redan. Och Linda. Är de där? Ja, de har precis åkt dit. Leos Lekland. Mm. Ja. Vi bor ju rätt nära. Ja, vi bor faktiskt väldigt nära Leos Lekland. Jaha. Elise, var ska vi börja någonstans? Jag tror det var riktigt. Men tänk om det hade varit en ruffikolla där som man har åkt igenom. En elefant. Man kan ju gå upp där uppe så kan man trilla igenom. Du, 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 du. Så. Du säger dig göra det. Ja. Jag har inte min dag idag. Så kan du berätta hur det gick för dig där? Hur skrämma oss? Jag ska säga vad det blev för mig ikväll. Linda försökte skrämma oss, men vi var inte ens beredda på det. Men hon blev rädd för sig själv. Ja. Det är kvar att gömma. Fan! Fan! Oj då. Pirajor! Men jag får akta på pirajorna här. Okej, akta pirajorna! Akta dig, här är pirajor. Jag tar rakt ner i vattnet. Vatten. Och nu är det lava. Så nu går jag balansgång där. Bella. Ska jag balansgång? Ska jag slänga den på dig? Hur mycket står så här? Nej. Upp. Akta nu barnet där. Oj men, oj då. Oj, ja men Elise. Fegisar, ja. Vi ska klättra här. Bella är ingen fegis. Nej. Du bara slänger den ner. Nej. Men alla akta. Jag vågar inte. Men det bara åkt ner. Jag är för tjock. Nej. Du ska ligga på ryggen ju. Så. Lägg dig på rygg. Ja, vi snippar. Ja, men nej. Ja. Var är du? Där är du. Ja, så är barnen läcka. Som bygg. Nej. Nu ska jag vill också. Vi ska åka rutschkana. Tävling. Jag har kört tävling då. Ja, okej. Lucy,
Linda. Och Balle. Och Bella vann. Ja! Du ska åka själv ju. Men jag vill inte göra hon, är, hon har trauma sen Anna. Jag lovar, ja, men jag lovar att inte göra någonting. Jag kommer göra någonting musik. Nej, jag lovar. Man har åkt det några gånger. Jag åker igen. Elise, ska du åka? Det går bra nu. Jag kommer aldrig kunna detta. Kolla vem som är hela vägen upp. 1, 2 och 3. Om släpp. Hej, nu ska vi åka mini. Du ska komma. Ja. Oj, man kanske går in här. Hallå. Hej. Nu ska vi åka scary. Go scare. Va? Ja. Han så scare. Snurrar i ett spökhus typ. Wee, wow. Wow. Oh my goodness. Nu ska jag åka in. Oh my goodness, nu ska jag åka här. Ja. Came you like a wrecking ball. Oh, oj, oj, oj. Är du med, Bella? Du kan inte stå upp. Är du gal? Titta ner. Bara, bara. Au. Kom igen, Lucy. Kom igen, Lucy. Ska de ge sig på att åka rutschkana här? Av alla rutschkanor så väljer de denna. Det var skitläskigt, mamma. Av min rumpa! Du tror jag barn är här på dem. Wow. Ah, det var den ryggen. Men nu stack någon. Det var en gång rygg, det var Elise som stack. Vad roligt, det var jättekul. Jättekul. Kör vi då? Men nej, pappa! Wee! Jag åker så skönt. Det är så skönt att få luft. Jag bara rullar ut. Men du får hålla den så. Så. Ja, duktig grej. Är jag bollmakare? Har du förberett bollarna? Ja, jag har bollarna slut. Bollarna slut? Nej, brås! Han är slut. Mat, sallad. Macka, macka. Lite pommes. Macka. Okej. Nu har Elise åkt en liten stund. Nu vågar hon åka den här. Kolla här nu. Kom och ta med Elise upp. Kom med Elise upp. Jag ska hålla den. Jag vågade inte innan. Vi ska åka denna branda. Ja, jag åkte ju inte den innan. För jag blev så rädd. Åker vi? 1, 2, 3. Nej, oh my gosh. Kan vi åka till lagen 157 sen? Det är ju här. Ja, det kan vi göra. Ja! Det är roligt. Aj! Det går, Elise. Ja, nu är vi färdiga på Elise lekland. Och du avslutade med en slush. Ja, för det blir bra. Och var är vi nu? Skulle, är vi på lag 157? Eller Bella, vi är på lag 157. Ska vi testa dem? Ja. Okej. Okay. Lite på linnebyxan. Ah, sådär ja. Nu är på väg. Nu är vi färdiga med denna. Barnen bestämmer, tack gode gud. Nu får pappa bestämma igen. Vad heter ni för att ni slutar äta? Okej, men glöm inte att prenumerera, bli ner på min kombe och lägg tummen för den här videon, så ses vi i nästa video. Så hej då!